one harpoon. Eller F i hans fall. F när jag fått trägolv kanske. Jag kanske borde söka ett. Japp. Åh oh, jävlar vilka rav. Det där. Nej. Nej! Kom igen! Nej! Nej, det går inte. Jag lägger ner. Jag skiter i vad. Det går inte. Nej, det går inte. Ska de göra såna här quests så kan... Akta från himlen nu, akta från himlen. Fan, det är fel, vet du. Ja, men är du säker på att du inte bara slipper din hunger? Gör det här. Visst du. Jag behöver dem. Jag behöver dem. Låt mig vara... Fortnite! Ja, men det är... Jag har dirt och träd. Men du får fan inte bygga för nära mig alltså. Då kommer med TNT och förstör. Ska du bygga för kyrka? Jag kan inte... Jag tror inte... Jag vill ge träd som börjar växa och typ ge mig grejer så jag kan harvesta. Fylligt. Jag kan betala en sten i hyra per natt. Det är coronakris nu. Jag ska isolera mig och överleva med mina resurser jag har. Jag har 6 bröd och 4 äpplen och 15 frön. Den gången jag hissade vattengrejer och typ har de med sig massa hasch och grejer. Okej, kolla här. Om du går hit. Lägg sängen här. Testa så. Vad händer? Ja, jag dödade den. Instantly. Ja, en spawn! Nej, men vad fan så går du i vägen, mannen! Du ordnittar mig! Ska jag döda spawnen, eller? Felix, min mat är klar. Jag ska ner och hämta maten. Jag måste vara här när jag kommer tillbaka. Är jag på något annat ställe, då kommer jag bli arg. Och dyker väl inte så dåligt? Eller... Alltså, det var inte så stor skillnad. Det var 25 och 4. Eller bara jag. Var min häst försvann? Oh, what? What? Jag ska bara ändå starta på mig. Nej, men mitt spel tabbas ner! Ja, det hör jag ju. Är jag död eller? Åh, oh, han dödade den. Ding!